Ja. Kul. Och nu. Nu är det jackpot. Så de här kan man få, får man ett 520 skin, ett 750 skin, ett 975 skin, ett 1350 skin, 1820 skin. Okej. Okay. Shabam. Har redan det där? Har redan det där? Okej. Okay. Så bad har okej. Okay. Bad har. Alltså glasögonen är rätt så liksom. Shablam. Tråkiga legendaries. Vad dåligt. Vad dåligt. Oh my god. Nu reroll dags då. Reroll sitt. Reroll. Var det hagubben? Nej. Reroll och reroll. Vad dåligt. Reroll, reroll och reroll. Vad dåligt. Jag kan göra en reroll till. Och jag kommer få något, jag kommer få så skitskin. Det där var allt jag fick. Det här var allt jag fick.